Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny video. Jag vet inte om det här blir en informationsvideo eller en nyhetsvideo. Jag får se. Eller så blir det 2-1. Jag vet inte. För jag skulle ge information om 26 dagar så åker vi till Spanien. Jag, min bror. Jag, min bror och min pappa. För vi ska... Oj! För vi ska vara där borta i en vecka. Det är Spanien om 26 dagar. Den 6 augusti så åker vi till Spanien. Och det ska bli jätteskönt ska ni förstå. Och jag vet heller inte hur mycket videos det kommer bli. Inte lika mycket videos tror jag inte. Nej. För jag ska vara borta en vecka. Och då kommer det bara en video per dag. Och det blir så här. Lite stressigt blir det. Som ni förstår. Men sen kommer det massa videos upp efter det. Ja. Om jag åker sista veckan på sommaren. Jag vet inte. Nej. Ja, ni får gilla, kommentera vad ni vill se till nästa video för nu. Eller jag kom på precis en challenge för bara några få minuter att göra en honungskär. Att äta en hel så här. Ni vet en stor sked och så har man honung till. Jag tänkte göra en challenge för det. Så här någon big sked on honey challenge någonting. Honey challenge. Honung challenge. Jag har kommit på. Ja. Jag har någonting på ögonen. Ja. Oj. Jag skulle också bara kolla min syn för jag börjar se lite dåligt när jag håller. Lite. Det är lite läskigt. Jag skojar inte, det är väldigt läskigt. Typ. Ja, men det var det jag ville berätta idag. Om att vi åker till Spanien om 26 dagar. Gilla, kommentera, prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Då kommer challenge-video med när jag ska äta honung. Missa inte det. Gilla, kommentera, prenumerera, sätt på rymdklockan. Missa när jag säger. Hej då!